Du kommer att ansvara för försäljningen av poletter. Poletter? Ja, men pizzorna då? Jag misstänker att Reine inte kommer att ha någon mat, vet du. Ja, men 3 kronor går ju bra. Jo, visserligen, men inte tillräckligt bra för att bekosta ett nytt avlopp. Men vad är det här? Hassler har visat musklerna och talat om vem det är som bestämmer. Det här är straffet för att jag vägrar sätta dit Reine. Jag fick välja mellan det här och ta tjänstledigt. Jaha. Så du sitter i bilen nu? Ja. Men jag gör hellre det än att kommer krypande och tigger om ett skrivbordsjobb. Som man förväntar sig att jag ska göra. Jag fattar inte vad han är ute efter. Ja, det kan i alla fall inte bli värre. Det är alltid en tröst.